just det. Ska vi testa en liten gammal klassiker här? Det här var ett jävla kastspel. Så jävla kast. Ja, ja, ja. Sitta. Gas shield engine. I don't know. I don't know. Jävla sämst! Goddammit! Det där tyckte man ju var så jävla råkort. I need shields! Kolla, vad för jävla skitbil? Jävla dålig plåt. Nej, fuck off. Det är det jag menar med det här spelet. Fan, aggro. Fy fan, kass. Laser. Fan, kom till shield on. Yes! Dra åt helvete. Allvarligt. Så här jävla kass kan jag inte vara. Flytta på det. Game over. Nej, inte riktigt. Ah, jävla långt är det också. Varje gång man dör man börjar om. Det är lugnt alltså. Soppa det snart slut nu istället. Va? Vad är det där? Nej, möjligt eller? Se för fan hur långt man ska. Varför kunde det inte bara vara out of gas? Det är klart, man kan kunna rulla. Rulla för fan. Rulla för fan. Ah, tar vi... Det här är viktigt då! Det här är viktigt! Härligt! Ah, men för helvete! Alltså, nej, alltså vad fan är det för jävla... Kan jag få komma till första bossen för fan så jag får höra musiken för helvete? Det är det enda jag vet. Fan, kan man tycka att det här var roligt? Åh, så missa! Ja, men för fan! Ja, vadå? I luften, eller? Förbanna! Oj, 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 oj! Ja, men... Jag kör på någonting! Nej, snart är vi på bensin och inte råd att köpa nytt, för det är så jävla dyrt! Ja, men för fan! Ja, så missade jag svarta lastbilen. Den var ju bra, det. Nej. Ja, men... Försvinn från mig! Vad fruktansvärt. Herre jösses. Börjar de skjuta? Nej, först. Vad tar slut med bensin? Ja, visst. Det här är viktigt! Det här är viktigt! Det här är viktigt då! Det var det här jag väntade på. Sen var det inte så mycket mer med det. Bye bye. Fan, lepra i fingrarna. Man gasar genom att trycka uppåt på styrknappen. Hur jävla intelligent är det? Gasara! Det här var ingen vidare upplevelse skulle jag säga. Ey! Du kan dö genom att tiden tar slut, skölden tar slut, bensinen tar slut. Va? Jävla spel. Stäck och brin!